Under måndagen fick de nya Robinson-deltagarna möta pressen inför premiärprogrammet om äventyret på Filippinerna. Enligt TV4 har man nu utvecklat ur dokusåpan och de 18 Robinson-deltagarna säger att ölivet troligen varit tuffare än någonsin tidigare. Man säger så här, jag brukar ta det mesta med en nypa salt, så jag tror det skulle vara en dans på rosen, men jag kan säga att det var ett helvete. Det var sjukt jobbigt, det går liksom inte att beskriva. Men... Ja, men det är ju den ultimata utmaningen någonstans, för att testa sina egna begränsningar och för att vinna. Det var värre än krig, hörde jag i första programmet. Ja, det var värre än krig alltså, förstår jag menar. Där har du mer chans att dö i Robinson än i krig. Folk missförstår det. De förstår inte alltså. Jag menar alltså, i Robinson, där finns så små giftiga djur. Minsta lilla sticket, du kunde dö på 3 sekunder. Men kriget, där har du tur, du kan gömma dig, du kan komma undan. Du vet, du ser soldaterna, du ser mycket, förstår jag menar. Du har mer alltså, du kan gömma dig under jorden, men här, du kan inte göra någonting. Är du på badet, minsta lilla maneten, du dör. Då har du mer chans att dö här än där. Det var så illa alltså. Robinson kommer sändas på torsdagskvällar och Paolo Roberto styr för andra gången skutan med järnhand. Redan under castingen var han med och drillade de sökande för att se till att de höll måttet. Det var ju väldigt roligt. Det är en extremt bra omgång måste jag säga. Den är tuffare än någonsin naturligtvis. Och det är inget snack, utan redan 45 sekunder in i programmet spyr 5 personer. Så vi kör dem riktigt hårt i år. Men det är ett bra gäng, tufft gäng, eller en del av dem är tuffa. Och väldigt roliga karaktärer också. Hur skiljer det sig från tidigare säsonger? Det är tuffare tävlingar. Vi kör det hela vägen. Vad som också skiljer årets säsong är att det tistar till programmet lite. Vi vill att deltagarna aldrig ska känna sig säkra. Konstant så kan liksom mattan dras undan för dem. Så att man ska alltid känna lite oro, lite ont i magen. Det var tuffare än vad jag trodde. Jag trodde ju hela tiden på vägen när vi höll på och levde på ön där, att det måste komma mat snart. Men det fanns ju inte i tillstymmelse till mat. Jag menar, det var vatten och salt som gällde i 40 dagar. Va? Jag menar, det... Men den anpassar sig och jag begriper inte än idag hur fan jag orkar stå ut. Hur var Paolo som programledare? Paolo är helt fantastisk. Det är faktiskt en stor anledning till varför jag sökte. Paolo tycker jag har många bitar. Jag tror att man i media vill framhäva honom bara som den här boxaren. Men Paolo är jäkligt skön och har många olika delar inkluderat. Han är både faktiskt jäkligt smart och intelligent, men han är också väldigt känslosam och det kan kanske bara visas det här kör när han kommer, men han har väldigt många goa och trygga bitar som gör att vi som deltagare kände oss väldigt, väldigt omhändertagna. Hur var Paolo som programledare? Paolo, det är respekt för den här killen, han är grym, ja. Alltså, han är stenhård, alltså, han är grym. Det är helt otroligt att han håller sig i topp fortfarande. Han är vaknar klockan 6 på morgonen, kör hårt pass och jag diggar honom som fan, jag är min idol. Alltså. Fy fan, han är grym, det är respekt. Han har vilja den där jäveln. Körde han hårt med? Alltså han körde riktigt hårt, alltså, det var som han sa i år, det är värre än värst. Alltså. Det blir bara värre för jävla avsnitt alltså. Han knäckte oss alltså. Han spelar mycket men han knäckte oss.